Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så har jag min pojkvän med mig, som ni redan känner. Och vi ska göra en testar vegansk godis nummer 2. Vi har gjort en sån här video en gång tidigare och den länkar jag här i beskrivningen. Och det är flera av er som har frågat, så du tittar på mig bara och snackar om. Jag tittar in i kameran nu. Ja, och den länkar jag i beskrivningen. Och efter den videon så har det varit flera av er som har frågat om inte jag kan göra en till sådan video. Så det ska vi göra idag. Så vi har precis varit på Good Store på Skånegatan 92. Det här är inte en sponsrad video, men den butiken är jäkligt bra. För allt de har där är helt veganskt och de hade en massa grejer. Så att jag fick hjälp av hon som jobbade där, var jättehjälpsam. Och så fick vi ska sluta? Ja. Så har vi valt ut 8 olika godisar eller så här, snacks, det är chips och dricka och sånt med som vi ska prova i den här videon. Innan vi kör igång så vill jag bara säga att alla de här sakerna jag har valt, det är liksom inte för att det ska vara någonting som är äckligt eller så, utan allting är valt med tanken att det ska smaka gott för att vi ska få mer, eller för att både vi och ni ska få mer liksom förslag på vad man kan äta som vegan som är gott. Fan, ska man välja någonting som är äckligt? Ja, men vissa sådana här videos är det liksom så här att man liksom har tagit så här konstiga, typ testar amerikansk godis och man tagit så här lite konstiga saker typ. För att liksom, meningen är kanske inte ska smaka jättegott, men alltså det är så här konstigt typ. Ja. I alla fall, så att den här videon, det är saker som tanken är att det ska vara gott och förhoppningsvis är det också. Så att det finns liksom tips på vad vi som, alla vi som är veganer också kan äta gott godis. Det är därför vi tittar på den här. För att ni vill veta om det är gott eller äckligt. Så redovisar vi dem. Så kommer vi bedöma allting från 1 till 5. Och 5 är så gott som att man liksom äter hela tiden. Och 1 är typ jävligt så himla så gott faktiskt. Bra, nu kör vi. Och nu kör vi stensaxpåsen som är det först. Kör du så här stensaxpåse? Nu kör du stensaxpåse. Du vet väl vad jag kör? Nej, stensaxpåse. Men vi börjar med den här. För att den här sa hon i butiken att den var väldigt populär. Och den heter Whole Hazelnut Chocolate Bar Vego, 150 gram. Och den ser ut så här. Oj, helt skadad. Ah. Oj, oj, oj. Nej, oj. Nej! Nej! Jag spiller den liten där. Okej, den ser ut så här. Hoppas att det är fokus. Och sen är det så här massa hazelnuts. Så. Jag knipp. Det var lite rejäl alltså. Okej, men jag kan inte liksom göra för så här. That was Jesus. Mm. Vad tycker du då? Jag tycker att det var lite för mycket. Alltså, den var god. Påminner lite om blockchoklad typ. Ja, nej. Den var fan rejäl alltså. Oj, ursäkta, inte så här. Jag får pipa det. Nej, men den var god. Men det var mycket liksom. Det smakar väldigt, väldigt mycket choklad. Det smakar som mjölkchoklad, så att den smakar ju, men det var så stora bitar. Och sen det var hela hasselnötter i, alltså väldigt stora hasselnötter med andra ord. Det var inte så hackade. Men tänk er typ Marabou, alltså som man åt innan. Eller jag tyckte i alla fall den var god innan. Vad heter den? Marabou schweizernöt. Just det. Lite så smakar den, fast liksom mycket större. Den här får en 3 av mig. Får 2 av mig. 2 bara? Jaha, okej. Fuck it. Okej, my turn alltså. Ja, nu får du välja. Vad har vi här? Jag såg inte när vi tog den här. Nej, jag tog den i smyr. Den ser ut så här då. Och Nose aloe. Det är marshmallows, fast vegan style. Och de skulle smaka. Nej, jag har inte. Men du tycker att de här är jättegoda. Vanilla. Vanillmarshmallows, och det fanns ju 2 olika smaker, jag kommer inte ihåg vad den andra var. Men hon i butiken sa att den här var den som var godast. Och den här kan man till exempel ha i varm boy, det tycker du är gott. Ja, visst. Ja, just det, ja, det är sant. Ja. Shit, alltså det är så mycket, den är egg and dairy free, gluten free. Gluten free, no artificial flavoring, soy free, GMO free, vegetarian and vegan. Alltså det är så mycket fritt så jag undrar vad de ens innehåller. Plastic. Jag kan ta en så här. Okej, de, om jag har smakat den här tror jag. De ser ut så här. Och de är så här squishy som en marshmallow. Mer än det. Nej, men jag tror jag smakade de här på ett event en gång. När vi gjorde så här lyxshakes med julens rätt.
smakar exakt som marshmallows. Det smakar vanliga marshmallows. Alltså jag gick lite jättemycket för marshmallows, men alltså för att den får ändå en femma, för att den var ju bra för att vara marshmallows. Ja, det är inte jättegott att äta så här, men till exempel om man gör varm och boy eller... Ja, men om det är så att man är vegetarian och vill ha marshmallows som ändå smakar som icke-veganska marshmallows, då är, det, då är det den här som gäller alltså. Ja, jag tycker den var nice. Varför du får upp poäng då? Ja, men det är som du säger, den får ju en femma för att den smakar ju exakt som en vanlig, men själv är jag inte så mycket in till marshmallows, så den får kanske tre. Ja, men den får en femma av mig för att den var nice för att vara marshmallow liksom. Mm. Okej, okay. Jag vill ha de här. Det här, i vår förra sån här video som jag gjorde, då vad heter det, provade vi exakt de här, men det var, vad heter det, linschips med typ så här dill eller någonting. Och de har blivit en favorit, alltså de är så jäkla goda. Så nu så provar vi hummuschips den här gången, chili and lemon flavor. De ser ut så här. Och de här finns, jag köpte de här på Ica, eller inte de här då, men de andra chipsen köpte jag på Ica sist. I den glutenfria hörnan. Så det finns ju. Ja. De ser ut så här. Okej. Okay. Mm. De här var goda. De var jättegoda. Oj, oj, oj. Jag vill ha det till. Ja, samma här alltså. Ja, alltså ännu ett par chips som... Vilka tyckte du var godast, de här eller de andra? Mm. Jag tycker nog linschipsen ändå. Ja, men det är två olika chips. Ja, det är helt olika, men man kan tycka om en smak mer än en annan. Men menar du typ så här att den här är så pass god så jag hellre äter den här resten av livet, men det är kul att variera. Ja. Mm. Ja, men det är de olika chipsen också. Mm. Och de här är lite mer spicy. Så. Vad får du för poäng av dig? Mm, den här får en femma. Alltså. En fyra av dig. Mm. Mm. Nice. Ställ den här för jag vet att det går fler. Nej, men... Okej. Okay. Mandel orange. Och det är typ en choklad från... Det är ännu en choklad. Märket Viviani. Viviani. Vivani. Vivani? Ja. Ja. Okej. Får en lång från här. Den här älskar jag. Mm, det här var ju med orange. Mm. Den här smakar som en lite lyxigare choklad. Den första chokladen vi smakade, det smakar lite mer billig choklad. Den här smakar lite lyxigare typ. Mm. Ja, det är sant. Men det ser man ju på förpackningen också. Det är lite såhär... Det är ju insidan visst, som räknas. Visst, man ska inte döma en bok efter dess omslag, men det är ju faktiskt utsidan som ger insidan en chans. Nej, men den här är faktiskt jättegod, för den smakar så här inte mörk choklad, men ganska mörk choklad. Mm. Och typ så här apelsin, och så var den liksom så här krokanten och så här lite så här seg typ. Så crisp fast seg. Ja, det kanske var Mandel som var crisp. Ja, den var i alla fall jättegod att den får 5 av 5 av mig. Den får en 4 av mig. Den här. Och det är en dricka. Och jag vet inte riktigt vad det är, men den ser ut så här. Typ som en gammaldags byrå. Full flavor. Dandelion and burdock. Oj, det är kolsyrat. Ja, jag tyckte inte den luktade gott. Åh, skämtar du eller? Nej, det luktar typ så här artificial, vad heter det? Fake körsbär. Jaha, ja. Det tycker inte jag luktar gott. Bara klänka ut. Åh, den här var god. Tyckte du? Den här var god. Men det smakar ju lite som, vad heter det, cherry cola. Det är inte cola, det smakar bara cherry, men så här fake cherry. Mm. Ja, den får 3 av mig. Den får 5 av mig faktiskt. 5? Ja. Okej, okay. Du kan få trycka upp den där sen då. Ja, visst. Men man, det kanske är godare om man har en mejs. Allt mais? Blir godare med is. Jaha, jag tror du sa mejs. Jag bara, fan. Mejs. Med mejs. Med mejs. Med snackar is. Du snackar så snabbt ibland. Med is. Med mejs. Det går så snabbt som man hänger inte med. Okej, okay, next. Cookies. Ser ut sådär. Ska vi ta varsin och dela? Nej. Jo, men vi kan ju dela, du kan ju få äta sådär. Hela sen. Ser ut sådär, okej. Okay. Vi delar. Den här kommer smula alltså. Den ser torr ut. Den ser väldigt torr ut. Oj.
hela in. Den var inte torr. Jo. Nej. Nej. Jo. Nej. Den var inte mjuk. Jo. Alltså va? Åh, vad torr den var. Det var att du tog typ så här mycket på en gång. Mm. Det var som att slänga in en näve grus i munnen. Nej, det var det inte. Jag tyckte den var god. Mm. Jag kan tyvärr inte säga det samma. Skämtar du? Du vet, jag gillar sådana här som är lite mer sega av sig, typ såhär Subway cookies. Ja, ja, men det är ju någonting annat. Men den här, den liksom bara trasade ju sönder i munnen. Ja. Ja, jag var så det är sådär det låter när man inte håller med sin flickvän. Det är såhär. Du är på time out, du är på time out. Gå och ställ dig i hörnet. Ja, för vi bara byter luft, herregud. Nej, jag vet inte, alltså den var inte seg, men den var inte heller torr, men den var ju inte direkt liksom saftig. Men den var inte torr på ett negativt sätt, den var ju torr, du kommer äta upp hela paketet. Ja, det är klart det kommer göra. Skitsamma, jag ger dem en trea. Jag ger dem en två. Tycker du så illa? Nej, trea. Tänkte, jag var halva. Ja, ja. Och sen har vi de här, så här små godis. De ser ut så här. Och den heter Sour Frities, frities. Ja, det är samma vad de heter. Acid fries. Frities. Det kanske ska se ut som pommes. Ja. Ja, hela pengar. Ja. De var inte alls så hårda som de såg ut. De såg ut som de skulle vara fett hårda typ. Mm. Nej, vad god. De smakar lite som så här marmeladgodis typ. De hade så lite sån konsistens. Ja, det är exakt. Men jag är inte så mycket för just sådana där segelmodsar, jag är för chips och kakor. Mm. Så jag ger den en fyra. Jag tror jag ger en trea. Mm-hmm. Den smakar så mycket marmeladkonsistens typ. Fast den var fortfarande god, men det var liksom inte, jag tror inte jag kommer köpa den igen. Nej. Det kommer jag nog inte göra. Vi har en kvar nu. Och jag är typ mätt. Vegan Hero. Den här såg mer nogataktig ut. Mm. Jag tror det skulle vara bra. Vad heter den då? Vegan Hero. Och sen white almond candy bar. And it looks like this. Mm. Bam! Det var typ enbart. Nej. Smakar vit choklad. Det smakar väldigt mycket vit choklad. Okej, okay, det kommer smaka. Jag tyckte det var god. Jag med. Ja, vad ger du för poäng då? Mm. En fyra för den mig. Trea. En på fyra. Jag tyckte den var god, den smakade väldigt mycket vit choklad och typ nötter. Mm. Men jag är så himla mätt nu. Jag var typ mätt innan vi gjorde det här för att vi typ precis käkade frukost och sen så ska vi göra det. Sen åkte vi direkt upp till frukosten och köpte det här och satt oss direkt med det här så att min mage typ kan inte få ut. Men den får en, vad sa jag, fyra. Fyra. Då har vi smakat allting. Den som vann var ju den där Vivani. Apelsinchokladen tycker jag. Den var godast. Den var. Ja, och sen chipsen. Okej. Jag tycker chipsen först och sedan den här faktiskt. Var det allt för oss den här gången? Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra. Och i så fall får ni jättegärna trycka på tummen upp och kanske prenumerera på min kanal. Och ja, som sagt, det här var allt för oss. Så, allt för oss, nu kommer ni aldrig se oss igen. Nej, vi ses om typ två dagar i en vanlig vlogg igen. Så till nästa, ha det bäst. Hejdå! Hejdå.